760, det är ju Linus Andersson från Årsunda där. Och den som hamnar i sandfållarna, men han kommer väl loss, ja, det har jag sett ut. Det är Dennis Lundberg där. Linus Andersson håller täten där framme. Sen har vi då Anton Eriksson från Vimmerby på andra platsen. På tredje har vi 719. Niklas Svensson från Storfors. Linus Andersson då, håller greppet fortfarande med Anton Eriksson Vimmerby. Stenhårt här bakom nu, nu kommer Linus Andersson på fjärde, har vi 711. 711 Gustav Andersson. Men där nere är långsvängnare, Anton Eriksson försöker nytt rycka i det. Skulle lyckas att ta det förbi då. Anton Eriksson, du gör det eller så kommer Anton på tredje platsen. Bort för ledningen. Han låg bakom och avvaktar där, Niklas Svensson från Storfors. Som nu har kopplat greppet före Anton Eriksson. Och där har vi en junior som går upp på jordvallen där i 711, det är Gustav Andersson. Men det är Niklas Svensson då, Storforsåkan i täten. Jagas fortfarande av Anton Eriksson då. Och sen har vi kvar då på tredje platsen, 711, Gustav Andersson. Sen är det då Dennis Lundberg. Härnered och Linus Andersson. Han håller fortfarande greppet då, Niklas Svensson från Storfors. Det är 99. Anton Eriksson och Emil Björkan då, som fortfarande har andra platsen. Upp i tallkurvan då, borta i, har vi Niklas Svensson som alltjämt håller greppet. Så vi är bort seger här då. Så fight här mellan 3 och 4. Det är Dennis Lundberg från Gästrike som försöker nyttrycka där borta. Men det lyckas väl inte, nej, ta nya tag. Jag står bättre går för Niklas Svensson här fram i ledningen. Och sen har vi en rullskjuta på Dennis Lundberg där borta. Fortfarande då Niklas Svensson, Storforsåkan i täten. Med Anton Eriksson. Vad är han? Är redan uppe på tredje platsen. Den här fjärde. Så här kommer han på tredje, 7-11, Gustav Andersson. Då Jonathan Härnered, Enköping. Linus Andersson. Niklas Svensson fortfarande då i täten. Före Anton Eriksson som nu har tappat kontakten med Niklas som är överlägsen där borta. Men här är lite fight mellan Jonathan Härnered och Linus Andersson. Samtidigt som Niklas Svensson då ifrån Storfors Motorklubb på väg att stocka den här C-finalen. Som skrivit upp i B-finalen lite senare. Kommer här i sista kurvan och kommer att vinna hitet. Och vi säger stort grattis till Niklas Svensson. På andra platsen kommer vi att få in Anton Eriksson i Vimmerby. Trea får vi in 711. Det är Gustav Andersson, Rödeby. Och så har vi då fjärde platsen, Linus Andersson. Och femma kommer Jonathan Härnered. Svart flagg får vi på 760, Linus Andersson. Ja, då får vi rensa av lite grann här på banan då. Då ska vi...